Hej allesammans och välkomna till den här videon där vi ska prata om TikTok made me buy it. Alltså produkter som jag har köpt efter att ha sett dem otroligt mycket på TikTok. Och jag är inget bättre än er, jag är besatt utav TikTok och har varit sedan tidig pandemi och I'm all about that life. Det finns så mycket rolig content där. Även om jag tycker att Reels också är skitroligt, alltså Instagrams variant utav TikTok har också tagit mycket fokus på mig. Men det här är alltså produkter som jag har köpt och som har snackats väldigt mycket om på TikTok. Och jag tänkte ge er 10 stycken typ kanske, nej det är nog kanske inte det, men recensioner på dessa grejer. Det första som jag har testat på grund av TikTok är det här. Det här är från Kiss, alltså märket Kiss, deras Falscara New Way to Lash. Och jag har här ett extra paket med själva fransen. Men det här är alltså helt enkelt en produkt som man har ingenting på fransarna. Och sen så lägger man en del av den här mascaran då som heter Bonden. Sätter fast de här typ delarna utav mascaran under liksom, och sen fäster man med silen. Och det var inte så svårt, man får också som en applikator. Det var inte så svårt som jag trodde att det skulle vara. Jag har en TikTok för ganska länge sedan när jag testade dem första gången, och jag har testat dem flera gånger efter det. Och jag tyckte att det var så, men fransarna som är till är supermesiga. Jag har köpt ett par mer intensiva här som jag tänkte att jag skulle testa, jag har inte gjort det än. De här heter, ja, det här var de största jag kunde hitta på nätet i alla fall. Men jag har sett också efter att jag beställde de här att det är väldigt många som har dem med vilka fransar som helst. Alltså du sätter den här silen eller bonden blir väl först, och sen vilka fransar som helst och sen silen. Och det har tydligen funkat bra så länge inte fransbandet är för tjockt. Jag tyckte om den här, jag tyckte inte att det var speciellt svårt att använda. Det var lätt att få bort, det var bara att köra med en ögonremover liksom. Och jag gillade den här generellt, bara lite effekt för mig. Men jag förstår grejen med det och jag är intrigued av det, det måste jag säga. Sen en sak som är otroligt omsnackat på TikTok är liftergloss ifrån Maybelline. Jag fick alla de här färgerna, nästan i alla fall, utskickade utav Maybelline efter att jag hade köpt den första färgen på egen hand. Det här är mina två mest använda färger just nu, det är Topaz och Amber. En utav dem, Topaz är det, jag var tvungen att titta. De är väldigt lika i färg, men Topaz är lite skimrig. Och de här har jag använt super mycket. Alltså de här är så bra, det här måste vara topp 3 gloss ever typ hos mig. Fenty Beauty är ju överst, de är ju fantastiska, jag har minst ett här. Det här är Diamond Milk. Det här är min favoritformula på gloss tycker jag, tror jag. Men de här är nog inte långt efter, alltså jag tycker jättemycket om de här. Jag tycker de är skitbra, verkligen en trevlig prislapp. Jag tycker att de är lite bulkiga i förpackningen, men allt annat med dem är fantastiska, så den här förtjänar verkligen hypen tycker jag. Och ja, värd varenda liten krona. Så vad mer ska jag säga om de här supertrevliga glas, finns i massa olika färger, från typ genomskinliga, skimmer, bara glansiga, med mycket färg, med lite färg. De finns i rosa, de finns i brunare toner, de finns i min nude, de finns i en mörkare nude. Supertrevliga, jag tycker jättemycket om de här, värt varenda krona. En till läppprodukt som är otroligt omsnackat är från NYX. Det här är deras Shine Loud. Och ni har säkert sett de här 10 000 miljoner gånger. Jag har köpt några själv och jag har också fått några ifrån NYX efteråt. Men det här är helt enkelt ett liquid lipstick som du sätter på, låter torka. Jag vet inte varför jag satte på det, för att jag kommer inte hinna låta det torka. Och sen vänder du på den och sätter gloss över liksom. Jag gillar den här produkten jättemycket. Jag tror att jag kommer använda den här typen av produkt mer i höst än vad jag gör nu. Jag ska bara ta bort det, annars kommer jag ju kladda på det här. De här sitter helt vansinnigt bra i alla fall. Och jag tycker jättemycket om den här produkten. Det är inte för alla och de är lika, nej, de är inte lika uttorkande som ett vanligt liquid lipstick. För glanset hjälper onekligen till. Men de är, det är ett liquid lipstick, det här jag har på mig idag på läpparna. Det här är Love Me Liquid Lip Color från MAC, för övrigt i färgen Hey Good Looking. Den är mer mossig i konsistensen, torkar heller inte ner. Om jag gör så här så ser ni att det blir rosa. Det blir då inte de här sitter hela dagen, all day, every day. Men de torkar ut läpparna.
Två stycken brynprodukter har ju varit snackisarna deluxe. Det är Brow Freeze från någonstans i Beverly Hills och NYX Brow Glue. Det är ingen hemlighet att NYX Brow Glue har blivit min ultimata favorit typ. Jag kan inte se mitt liv utan NYX Brow Glue. Jag har dem i brynen idag, jag har dem i brynen de flesta dagar. Och då har jag ändå testat ganska mycket brow soap liknande produkter, men jag älskar NYX Brow Glue. Jag tänkte så här, men gud, förpackningen är skitliten, la. Kostar typ 129 spänn, men de är jättedryga, trots att jag behöver ganska mycket mina bryn för att de verkligen ska sitta hela dagen. Helt fenomenal produkt, så att jag tycker verkligen att den är värd varenda liten krona. Och jag tycker att det här är den bästa brynprodukten av alla de här snackisbrynprodukterna som har varit. Med det sagt så finns det ett tillfälle där Brow Freeze är bättre. Som ni ser har jag använt den, jag hoppas att ni ser i alla fall otroligt mycket. Det här är mer av ett vax, vilket betyder att den inte riktigt stelnar ner. När NYX Brow Glue, det tar en liten stund, men när de väl har satt sig som idag, de kommer inte flytta sig förrän jag har tvättat bort det på kvällen. Alltså NYX Brow Glue sitter där tills det är färdigt. Det tycker inte jag att Anastasia Brow Freeze gör. Jättefint för fotografi, alltså om man inte rör sig så mycket i ansiktet, om man är väldigt stillasittande och så. Men jag upplever att om jag faktiskt gör saker, alltså jag är borta, jag går ut, whatever, då sitter inte brynen hela natten av Brow Freeze. Med det sagt, det är en jättebra brynprodukt, jag älskar den, kommer absolut fortsätta använda den. Men om jag ska välja bland de här två TikTok-kändisarna så väljer jag NYX Brow Glue. Och det är ett ganska lätt val, det måste jag säga. Med det sagt så har jag några riktiga andra. Den här har jag använt löjligt mycket. Det här har ingenting med TikTok att göra, men det här är, ni ser ju hur mycket den här är använt förhoppningsvis. Det här är alltså Catrice Brow Fix till exempel. Och ni vet ju, jag ska bara hitta rätt färg här. Den här ser för fin ut. Jag har ju också använt Makeup Mecca, den ser också bra jävla crusty ut alltså. Jag älskar alla nya trender med brynprodukter. Men jag måste säga, NYX Brow Glue is the best. Sen tog jag bara fram en random mascara för att jag skulle komma ihåg att prata om den. Tyvärr så är den slut, men jag vill definitivt prata om Maybelline Sky High. Det är ju en supersnackis, har varit hela tiden. Och jag förstår det. Alltså den är jättebra, jag älskar Sky High. Nu har jag tagit slut på min, jag har inte köpt en ny för att jag älskar ju min Essence Lash Princess mascara. Och de är ju så himla billiga, jag älskar Essence mascaror. Men Maybellines är mer lättillgänglig, jag älskar hur den sitter på ögat, jag älskar hur den sitter under dagen. Det är en jättebra mascara, jag vet att det inte är, mascara är väldigt individuellt, precis som underkläder och män och TV-spel, så är det väldigt individuellt vad man gillar och vad man kommer fortsätta att gilla. Men mina ögon, mina fransar älskade Sky High. Jag kommer absolut 100% att köpa den igen. Jag har bara testat så mycket andra mascara. Alltså jag har liksom en mascara, nej det var en concealer, förlåt. En mascara, två mascara, tre mascara, fyra mascara. Jag kan fortsätta en stund till. Nej, det var en olja. Jag har minst två till här. Ska vi se. En mascara. Det här är bara det som jag liksom ligger framme här där jag är nu. Så jag behöver absolut inte testa fler mascaror. Eller jag behöver inte ha fler mascaror igång nu. Men jag älskar Sky High. Skulle absolut kunna tänka mig att köpa igen. Inga som helst konstigheter. Så den tycker jag, jag tycker nog, måste nog säga att jag tycker att den förtjänar hypen. Jag gör verkligen det. Och som ni märker har jag slutat att använda fransar varje dag. På eran önskan och på mig själv, att det är skönt att inte alltid ha fransar. Och Sky High klarar sig, de får mina fransar att se fina ut även utan lösögonfransar. En annan sak som jag köpte relativt nyligen på inrådan utav TikTok, det är den här. Och det är Elf's Hydrating Camo Concealer. Det är väldigt mycket snack om Elf överlag på TikTok. Otroligt mycket med saker som inte är tillgängliga här. Men nyligen så har Elf's Hydrating Camo Concealer kommit till Lyko. Kanske på andra ställen med, men jag har bara sett den på Lyko. Och den är skitbra. Jag hatade originalet med en burning passion. Samma sak med till exempel Tarte Shape Tape, hatar med Burning Passion. Men den nya återfuktande varianten, I love. Och så är det också med den här Elf Hydrating Camo Concealer. Skitbra, sitter jättefint och har som sagt mer av en satin finish, men också otroligt hög täckning. Så jag gillar den här, jag har ju en stain här av liquid lipsticket. Nej, men alltså den är bara så himla fin, I love it, alltså den är, den är fenomenal, jag tycker jättemycket om den. Förtjänar också hypen faktiskt, det måste jag säga. Och det är också så här, alla produkter är
det är skillnad på att alla kommer älska dem och att hypen är förståeligt. Det släpps väldigt mycket bra smink hela tiden, men det är skillnad när jag tycker att hypen förtjänas, för då är det att fler borde hitta det. Och det här är en sån produkt att om ni vill testa en ny concealer för typ, vad kan den kosta, 130 spänn, testa den här om ni vill ha en högtäckande concealer, för det är verkligen vad den är. Det är en högtäckande concealer som, it doesn't joke around, it is what it is, and it's really good. Jag har köpt 2 stycken solskydd efter TikToks crazy reviews. Alltså det har jag också såklart spilt över på Instagram och sådär, men det är verkligen på TikTok. Jag satt och tittade igenom mina såna här sparade favoriter på TikTok, och jag har sparat så många med de här. Det är La Roche-Posay's senaste Anthelios Age Correct SPF 50, och det är Ultrasan SPF 50. Och jag tänker att jag börjar med La Roche-Posay. Fluiden ifrån dem är min absoluta favorit. I love it, it's the best. Och den här är väldigt väldigt härlig. Alltså den är väldigt väldigt återfuktande. Den är mer som en lotion som ni ser, och inte lika rinnig som fluiden. Obviously det är en fluid, det här är en lotion, och den ska ha anti-age, alltså grejer i sig. Och jag tror att den stora anti-age grejen är att den är otroligt återfuktande. Jag tycker om den här jättemycket, kommer 100% att köpa igen. Det har varit en stor favorit under makeup för att den är så himla härlig och återfuktande. Jag har inte känt att jag har behövt återfuktande primers i botten, utan den här har funkat alldeles utmärkt. Så den här tycker jag också är värd hypen. Med det sagt, om ni ska välja mellan den här och fluiden och inte riktigt vet vad ni vill testa, är ni väldigt torra eller har en mogen hud, testa den här. Om ni har mer en normal hudtyp, lite oljigare, du kan vara torr också men inte yttorr, då hade jag kört på fluiden istället. Skitbra. Men det här däremot förtjänar ett egen grej, för det här är Ultrasans solskydd. Och den här är lika tunn som fluiden. Alltså ni ser att den kommer liksom rinnande ur den här. Men den här har ett speciellt typ av solskydd som man inte behöver bättra på under dagen. Och alla är så här, åh, den här får man inget white cast av. Det får ni. Den här får man en vit tinna över. Men jag älskar att ha den här under makeup, för att den är lika lätt som fluiden ifrån La Roche på sig. Men enligt deras egna så här, vad ska man säga, undersökningar, och den är gjord nämligen i Schweiz, och enligt deras forskningsinstitut så är det här ett speciellt typ av solskydd. Det heter någonting speciellt. Det heter GSP for Infrared Protection, och det här är då det speciella då, trademarkade Ektoin. I don't fucking know. Men jag har tittat på ganska mycket och jag har mejlat företag där allting. Är det verkligen sant? Solskydd generellt behöver du fylla på under dagen för att du ska få fullt skydd. Men de säger att när du har på det här så ska du ha fullt skydd under hela dagen. Och det är ju perfekt när man har makeup och sådär på sig. Jag återapplicerar gärna ändå, men det är jobbigt när man har makeup att återapplicera även om det går. Och det här har varit en jättesnackis och det är helt sjukt bra. Den är vattenresistent, sitter redan jättefint, perfekt under makeup. Nu, jag ska åka till Zanzibar i december om allt går som det ska med pandemin, och då är tanken att jag ska ha med några såna här till ansiktet då, kroppen kör något annat. Den här och sen några typ så här tinted moisturizers, så jag kan köra den och sen det på, så ser man fräsch ut och man har ett bra solskydd hela dagen. Så jag hoppas att det stämmer, för att det är out of this world, för det är ett riktigt bra solskydd. Det finns också en tinted variant om ni inte vill ha white castet, men det lämnar lite av ett white cast. Och det var de sakerna som jag hade tänkt att vi skulle prata om, som är riktigt TikTok. TikTok made me buy it. Alltså jag hade, majoriteten av de här produkterna hade jag antagligen inte testat om inte TikTok hade varit här. Och jag älskar TikTok, jag hoppas att ni också gör det. Om ni inte följer mig på TikTok så heter jag Margareta Gras där, precis som mitt namn, bara om ni söker på mig så kommer ni hitta mig. Jag gör lite content där också, det går lite mer sporadiskt än YouTube och Instagram där jag alltid laddar upp. Men jag älskar TikTok, jättemycket roliga saker. Berätta för mig vad ni har köpt tack vare Reels eller TikTok eller sån här snabbmatad social media här nere i kommentarsfältet, så blir jag jätteglad. Ha det så jättebra nu. Hejdå!